fantastiskt, fantastiskt bra, skitbra att jag filmade i typ en kvart utan ljud. Hej mina kära små slinkbarn. För er som har följt mig länge, ni vet om detta. Men för er som är nya här, mitt namn är Bente och jag är host på den här kanalen. Idag mina kära vänner så ska vi reagera på bilder och videos som ni har skickat till mig. Och det går till som så här, för er som inte har varit här tidigare, att på Instagram så lägger jag ut, Instagram story, så lägger jag ut en sån här frågestundsbox. Och istället då för att ni ska skicka liksom frågor, så får ni skicka bilder och videos till mig. Jag får veta lite mer om er. Det säger en hel del om er när ni, med, beroende på vad ni skickar. Jag bad er då på Instagram att skicka allting mellan himmel och jord till mig. Det har ni gjort och nu ska vi titta på det. Men innan jag börjar så vill jag påminna er om att jag har en Twitch-kanal. Jag har börjat streama nu. Det hade varit väldigt roligt om så många av er som möjligt ville vara med och delta i mina livestreams. Och stötta mig i min streamingkarriär så att säga. Jag har också en gaming-kanal på YouTube som heter Bente Gaming. Där det laddas upp highlights ifrån mina livestreams. Är det så att du inte hinner se mina livestreams medan de är live, så går det att se efterhand på Twitch också. Allting finns länkat i en linktree nere i beskrivningen, så liksom den länken som finns där, i den länken så finns det flera länkar. Om ni fattar vad jag menar. Och om ni vill stötta mig lite extra så kan ni bli medlem på kanalen, eller så kan ni bli en Patreon. Som medlem och surpatron som jag kallar dem, så kan man se videos flera dagar innan de kommer ut offentligt för alla andra. Men nog om det, nu ska jag titta vad ni har skickat för dumheter till mig. Ni är så himla dumma i huvudet allihop. Så säger man inte till sina följare, Bente. Alltså jag är så jävla lyckligt lottad för att jag har er, ska ni veta. Jag är, alltså I love you. Jävla vad thick! Jävla vad thick! McDonalds sidekick. Vad fan är det den heter, den figuren? Jag vet typ inte. Jag vet bara att Ronald McDonald heter Ronald McDonald. Men jag är lite osäker på vad de andra heter, om jag ska vara helt jävla ärlig. Men that booty though, I would stuff my face in those cheeks. Jag begår skattebrott. Så jag skickar inte krypa kanske. Den här katten ser liksom electrocuted ut. Det bara... Det ser ut som att blixten har slagit ner på honom. Brevlåda utanför Mellerud. Hej, vill du det? Alltså med den fina texten också. What the hell? Men vad bra tält. Ska vi kämpa? Absolut, men hur vore det om vi kunde åtminstone sätta upp... Vi kanske ska lära oss att sätta upp ett tält först. Oh my god, Frigolita har hittat en pojkvän till dig. Har du sett? Alltså gud, ta det lite lugnt för fan! Melonvatten. Det här är ju typ Hemköp, ser det ut som. Alltså, det slutar aldrig. Jag vet att barnets pappa jobbar ju på ICA och han... Oj, hoppsan, jag lyckas gå in i fångar. Han skickade en snap för inte så länge sedan från hans butik, eller någon som hade skrivit åt helvete också på en. Alltså det händer liksom här. Det händer här också. Va? Är det där bajs? Är det där kobajs? Inuti ett hus? Oh my god! Alltså städa upp det där sen! What the hell? Åh herregud. Pff, det där är ju typ det sjukaste jag sett tror jag. Jag fattade direkt den här bilden. Roses are red. The earth is flat. Catch me outside. How about that? Den här memen har ju jag gjort. Grejen är liksom hur han liksom står, va? Alltså, på ett jävla röd matta, va? Alltså, bruh. What? Oh, jag måste skaffa mig en ny sån här skelett. Den jag har, alltså benet som jag har här. Hon är lite trasig. Vad fan händer här? Oreo, oro. Ja, verkligen mycket oro. Vad fan håller ni på med? Var det en örn? Eller vad fan var det där för jävla fågel? Det var ta mig fan en örn. Den bara, jag parkerar här. Den bara, jaha, okej. Jag hade också kunnat lägga mig så där åt vem som helst för att vara på det stället han är på. För att Jesus, vad är det för paradis i bakgrunden? Fint. Har du beställt efterrätt på O'Leary's nu igen? Varför väljer man att ha såna här katter? Jag fattar inte. Det ser som en avbild av en könssjukdom. Den här katten är ju säkert jättegammal. Men de här nakenkatterna, alltså nej. Alltså de är inte söta. De är bara runt och ser ut som snoppar. Alltså de är verkligen som penisar. Penisar med ben. Det behöver vi liksom inte fler. Vi döper den till Strawberry Arena.
Men vi sätter dit ett hallon istället. Strawberry betyder hallon på engelska. Läs på lite nästa gång. Fast det är ju faktiskt så här. Och så är det inte så. Man bara... Okej, vad bra att du har koll på läget. Bra Kenneth, bra, då vet vi. Ja! Oh my god. Det var ju nästan hon som blir så jävla arg när hon ska sjunga den låten. Men fuck! Oh, I'll always love you. And I... Fan också, de hittade liket av mitt ex. Nu ligger jag jävligt illa till. Nails, ignore the fish, lol. Ja, alltså, fisken bara... I do not get paid enough for this shit, tänker han verkligen, bara ärligt talat. Ljudet av mitt rövhår, och det är ljudet av ett annat rövhår. Det är min gamla vlogg. Det var ju tur att inte Ian var i en sån ålder där han liksom härmar ord och meningar, för det gör han nämligen nu. Ja, visst. Ni tycker att ni är skadade liksom, som har tittat på mig i 13 år, fattar då? Min son. Fuck me! Nej! Ska vi gå till fuck me? Och så kan du fuck me later! Jag gärna att det är sushi seafood också. Bara, ja, först äter du min sushi seafood och sen kan du fuck me. Alltså, jävla dålig, sluta håll käften. Café Bögen. Så dumt, vad är det här då? Är det penisar? Nej men jag dör. Nej men gud. Jag undrar hur arg mamma hade blivit om jag skaffade sådana däck till hennes rosa bil. Jag blir äcklad. Alltså, det är ju säkert bara sås, men ja, det enda man tänkte var ju att det var sp***a liksom. Levi, det där kommer ju vara jag. Ni fattar inte, det där kommer ju vara jag när jag är så 50-60 plus. Kanske inte med grodhatten, men det kommer säkert vara en dummare jag har på huvudet. Jesus Krist är vad du behöver. Men fiffa, Jesus och den heliga anden, nämen gud. Jag älskar att de valde den bilden på Jesus, det är min favoritbild. Det är faktiskt en av mina favoritbilder när han bara... I saw that. Simon Hitler. Gärna att så här, han heter och är en jude. Jag tror att vi har sett den här förut, men så här, punchrullens dag, p-rulle och kaffe 49. Det var en billig p-rulle det. Vad är det för jävla porr ifrån Ängelholm? Bara ja, alltså nej, nu är det bra. Nu räcker det. Nu är det bra. Jag har had enough. Hello, in no regrets. Vem fan är horungen som har skurit i mitten av den här kakan? Är det där det är, eller? Okej, nu här då, ett klipp ifrån... Det ser ut som att det här är ett klipp ifrån... Lyxfällan. Min uppgift är att se till att ni inte hamnar på gatan och att era barn kan sova någonstans. Min uppgift är inte att se till att man kan åka skridskor x gånger i veckan. Så länge inte man har råd med det. Inte bara skridskor. Konståkning är skillnad. Den här tjejen, alltså den här bruden från Lyxfällan har ju went viral efter det här avsnittet. För att det är ju hon som inte kan åka buss heller för att hon får ont i ryggen av det, eller vad är det? Alltså, det här är ju definitionen av en offerkofta. Det är inte skridskor, det är konståkning. Man bara, men alltså, spelet, men det där var ju brutalt. Det där kommer inte jag ihåg alls. Jag kommer inte ihåg någonting från spelet, jag kommer bara ihåg att det finns. Gud, jag dör, jag måste se det igen. En gammal fågel, en gul utan dig. Kom ihåg då, den är tack! Man bara, men alltså, chilla. Tick-tock, basta, good afternoon. Basta, tick-tock, basta, tick-tock, basta. Basta, tick-tock, basta, tick-tock, basta. Good afternoon. Basta, tick-tock, basta, tick. Ska du vara på TikTok eller ska du basta? Jag fattar inte riktigt. Kan du bestämma dig?
It didn't kill me. But something inside me died that day. Så jävla dumt. I my morning routine. I'm okay. That's what happened. My kid was just making a loud noise. Försvinner. Jag har ett så jävla starkt minne av att det hände i matsalen när jag gick i lågstadiet. Och så var det en kille, det var typ den, alltså det var ju synd för, det var typ den blygaste killen i våra, jag tror han hette Henrik. Den blygaste killen i våran klass liksom, han satt och typ vickade på stolen och så helt plötsligt bara försvann han in i matsalen och jag dog. Alltså jag har ju tyckt sånt där är roligt alltid liksom. Vad tar det kan jag göra? Hon höll verkligen på och så tappade också. Hon bara, jag är så färdig med det här. Det här har tagit liksom 80 år, ärligt talat. Och sen bara, ja, perfekt. Ja, det var ju tajmat i alla fall då. Vad fan är det här? Jag bara, jag hittade en bit bläckfisk när jag var på väg till Willis. Oran! Svarar inte ens när jag fucking ringer henne. Jävla kahbe, det är det enda du är. Du är litet hår som alla killar ska knulla hur mycket de vill. Jag har en kompis som påminner lite om han i sitt sätt att vara. Jag älskar det, det är så brutal. Du har inte gjort kladdkaka, du har gjort fucking asfalt. Alltså ärligt talat, jag har gjort lussebullar vid ett tillfälle som bara var så stenhårda. Jag kommer inte ihåg vilken vlogg det var. Det är en vlogg som jag visade detta. Om det är någon av er som kommer ihåg, som har tittat på min kanal sen Malmötiden, alltså så 2017-2018. I en vlogg så bakar jag, fan, om jag inte har tagit bort det, jag hoppas inte det. Men jag bakar lussebullar och de blir verkligen så stenhårda. Så släpper jag den ifrån, om jag hittar den så lägger jag in det här. Tar upp den och så släpper jag den, det låter verkligen så. Alltså det är hårt. Jag försöker för mitt liv förstå vad det är som händer på den här bilden. Men jag... Det är en matta, eller en duk. Eller är det en matta? Jag blir helt mindfuckad av det. Vart är den här? Är det en spegel? Är den... Alltså, jag fattar ingenting. Vad i helvete? What about angel? Det här kan inte jag visa. Oh my god! Jag måste censurera sönder det här, men det, alltså... Det där är det... Det här är alltså då en igelkott, antar jag, som man verkligen ser... Han bajsar typ ut sitt rövhål, ser det ut som. Nej, men alltså, hur rövhålet bara så... Följer med bajkörven ut. Jag orkar inte. Vad är det här? Vad är det här? Hur fan? Alltså, om det är någonting jag tycker är så jävla... Alltså, mögel ger ju mig lite panik. Alltså, när jag ser typ... Alltså, när jag jobbade på Judits fortfarande så... Hände det ju att man kanske glömde en och annan matlåda, så att säga. Och... Det var liksom bara... Jag har ju för fan en video på när jag öppnar en möglig matlåda och det är så... Det väller upp sporer. Man bara... Det är säkert. Hur blir det än så? Hur blir det än så? Jag får panik. Ska man åka flume ride i toaletten eller vad är det frågan om? För din egen säkerhet, använd hjälm på toaletten. Trigger warning här nu då, för det här är spindel. Ja, den ser ju inte, alltså... Oh my god. Den ser förmodligen mycket större ut än vad den faktiskt är, för det där är ju en sån där husspindel. Är inte det den största spindeln vi har här? Jävla ont i magen jag fick nu. Fan, min jävla mage, den är kaosad. Alltså, finns det en enda brud som inte har magproblem på riktigt? Och det är så här, de flesta har så IBS typ. Men jag, alltså när jag kollade upp det här, jag tog liksom... Tester. Det var inte gluten. Det var inte laktos. Men det visade sig att jag är typ så uttorkad i magen. Man bara... Karchö! Alltså grejen att när bilar kom ut, alltså då blev jag så här... Hur fan kunde de inte sätta ögonen på lamporna? Det är ju för fan där man ser ett ansikte när man tittar på bilar. Och man, alltså,
Jag kan inte vara ensam om att jag ser ansikten på bilar, eller hur? Det är liksom, och vissa bilar, alltså deras lyktor gör ju typ att de ser olika, att de har olika liksom uttryck också. För vissa bilar är ju typ så här. Och sen så finns det ju typ. Men tack så jättemycket för att ni skickade in bilder och video. Jag tycker det här är hysteriskt roligt. Jag vet att ni också tycker att det är väldigt roligt. Och fick du inte chansen den här gången att visa din skit, så glöm inte att följa mig på Instagram och håll utkik på min story. Ni kan även följa mig på Snapchat och TikTok, men glöm för guds skull inte att följa mig på Twitch, för att där ska vi ha kul. Och glöm inte heller att vid 200 000 prenumeranter så kommer en Sims-vecka. Och för er som inte har sett mina Sims-videos, gör det, så förstår ni vad det är. Vad det är ni väntar.